Okej. Okay. You ready? Du menar att du utmanar mig nu? Ja, precis. Här är Länsride, kan man cykla på många olika sätt och idag ska jag testa tre av dem. Nu har jag plockat ut min cykel och är redo för det första. Trevligt, jag känner mig på något sätt väldigt hemma här, men kan du förklara lite vad vi är? Ja, vi är precis här nu på Biathlon Arena i Länsride i Schweiz. Vad har du för planer för idag? Ja, jag tror vi kör lite bike biathlon competition. Är det bra för det? Du menar att du utmanar mig nu på? Ja, precis. Ja. Jag antar utmaningen. Kul! Vi kör! Så, vad är det som gäller nu då? Ja, det är nu kör vi som där. Vi kör en lapp. Det är typ 1,5 kilometer. Det skjuter vi efter och om du missar. Vi har också straffrunden från 150 meter. Är det okej för det? Okej. Och sen mål. Ja, precis. Tack. Kan vem som helst komma hit och göra det här? Ja, det kan komma alla personer som vill. Det är som kursen vi gör med ett biathlon. Och det är kul. Och du lär ut. Ja, precis. Jag ser ju att du kan det. Ja. Perfekt, men det här betyder att jag måste komma hit tillbaka och ta revansch. Ja, jag tror det. Okej, vi gör så. Ja, vi gör. Dags för dagens stora utmaning. Vi är halvvägs upp mot berget Råthorn, mitten av stationen. Och här börjar downhill-lederna. Jag måste erkänna att det känns lite scary. Och jag är så glad att jag har min instruktör med mig här. Jag har redan lärt första lektionen hur man bär hjälmen, like the cool kids. Men what's the most important thing to think of when you're going downhill? Okay, listen. If you go downhill, always try to stand up on the bike. So never sitting, huh? It gives you more balance, more secureness. Second of all, if you go into the turn, brake in front of the turn, not in the turn, okay? Okay. You ready? I think so. Let's go. Did you like it? I loved it. It was nice. This might be my new hobby. That's cool. Yeah.